Oa hela dagen, oa hela natten, skrämmer snart och alla snart. Oa hela natten lång, tills du upptäcker mig. Au, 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 au. Oa hela natten, oa hela dagen, oa hela natten, skrämmer snart och alla snart. Oa hela natten lång, tills du upptäcker mig. Au, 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 au. Oa hela natten, oa hela dagen, oa hela natten, skrämmer snart och alla snart. Oa hela natten lång, tills du upptäcker mig. Au, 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 au. Oa för dig. Au, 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 au. Oa för dig. Au, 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 au. Oa för mig. Au, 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 au. Underbara ni är, tack så jättemycket. Ja, vad underbara ni är. Vi lever med inställningen att livet blir vad det gör det till. Du kan leva helt vilt eller ta det chill. Hur du än lever dig, stå aldrig still. Låt inget hindra. Du måste hinna finna det bästa, leva och försvinna. Livet är för kort för att låta tiden rinna. Hämta mina och dina, sen pausa. Det blir verkligen vad man gör det till. Man kan välja hur man vill att ens dag ska se ut, ens vardag ska se ut. Plus att det händer små saker på vägen, men det handlar om att leva. Så att det är alltid försöka ha en positiv känsla över vad man ska göra. Nu skulle vi vilja ta er till Afrika, men innan dess så skulle jag bara berätta en liten sak här snabbt. Vi kommer att... Grabbarna vill att jag berättar vad som är. Jag ber om ursäkt. Idag 20.00 så ska vi vara med på Alla tiders hit. Det är en svensk programinsatsning. Vi tycker om. Yes. Och vi ska göra en tolkning utav Gyllene Tiders. Vi två blir en. Vi ska göra om den här låten Vi två blir en. Och det blir Panito Style. Och jag räknar med att alla som står här och tittar på ska rösta på oss idag. Yes! Och vi kommer skapa någon kaos på svensk TV som har aldrig varit förut. Jag lovar, om ni ser den här programmet och ni inte håller med att vi skapar en bra kaos där, ring mig så kan vi prata. Jag lovar. 076. Yes, call me. 35. Ta det lugnt. Nej, men för riktigt, 20.00 SVT1, vi kommer vara där och vi kommer skapa sån bra kaos. Ni måste titta på det och ni måste rösta på oss. Men just nu, vi vill ta er till Afrika snabbt och tillbaka till Sverige. All right? Ni är med oss. Så jag vill att ni klappar händerna, är ni med? Det enda stället man kan chilla. Men driver inte med dig. Bara chill och häng med mig. Är det ballar bort så hoppa bort. Vi ballar hem med ena låt. Ja, vi ballar hem med ena låt. Med sol och världens frider och bara glädje. I det här kyliga landet får man sådana hästes. Ta mig tillbaks till mamma Afrika. Ta mig tillbaka till mamma Afrika. Livet är, det var så lite med vem man kärlek är. Vem tror är där man får det, känna det hemma. Folket gör det som en egen lämnar Etiopia. Vilka kultur i historia. När det så läser jag Rastafari. Spelar Mr. John och Marley. Han som är förstås dag i safari. Gröngura, med solen är gröngura. Mamma Afrika gröngura. Jag vill tillbaka till gröngura. Ni får vänta till så fokusar kan inte göra. Vem är nästan när vi får det att fungera. Ramlar det sist du inte kan hantera det. Afrika, allt det här och mycket mera. Med sol och värme sprider och bara glädje. Ingen har kyliga landet framme som där inne. Ta mig tillbaks till mamma Afrika. Här kommer dansen nu. Jag vill se händerna. Bossa, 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 bossa.
What's up? What's up? Ta mig tillbaka till. Bättre än så. Ta mig tillbaka till. En gång till. Ta mig tillbaka till. Sista gången. Ta mig tillbaka till. Underbara ni är. Tack så jättemycket. Underbara ni är. Det blir verkligen vad man gör det till. Exakt. Och vi är här för att skapa en bra känsla hos er. Så jag hoppas att ni mår bra där nere. Vi ska fortsätta festen. Jag vet att ni vill att vi ska pausa, men vi vägrar. Vi ska dansa. Så Conte, får se om de är redo för det där. Stockholm. Det där kändes som att jag var på sån här specialskola för de som inte hade lite svårare att höra. Så de hörde inte så bra, så de stod och tittade mest på så här. Tyckte det var kul tills vi började röra på oss och röra de på sig. En gång till. Så vi kommer in och lägger det på max igen. Hej Max eller sax, man är på sidan. Så får scenen med hak, det är inte livet. Vi får på musiken och du gillar det känns. Så skäller med vilka blaster mot rock. Byter det på dansen, det är i dansa. Dansa, pausa, kör det till wine. Gör vad du vill, ingen stoppar vår chanser. När de matar, vi älskar dem. När de kräver en känsla, det är någon som vi ger dem. De längtar, vi backar dem. Vi ger dem kärlek så de kan dansa. De gör vad vi saxar dem. Ja, vi saxar dem. Vi saxar dem. Men det kommer in och vi skapar kaos. Utmanar hela den till en afrobans. Så vill vi dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Tycker ni oss blir tjocksmart, vill det ful? Eller lägger där vi ska ha så jävla kul. Nu vill vi dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Men det kommer in och vi skapar kaos. Utmanar hela den till en afrobans. Så vill vi dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Tycker ni oss blir tjocksmart, vill det ful? Eller lägger där vi ska ha så jävla kul. Nu vill vi dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Lilla fri, vad vi gör det till. Så kan det vara helt vilt eller ta det shit. Hur du än lever dit, stå aldrig still och inga hindra. Du måste hinna. Vinna det bästa, det är bara försvinna. Vi väljer på kort, bara låta till en vinna. Efter bilen, sen handen upp för luften, är ni med? Så här gör vi. Dansa i klubben, dansa på gatan. Dansa i stan eller inne på ladan. Dansa på botten, föran och toppen. Dansa på själen, sinnen och kroppen. Dansa på scenen, dansa i publiken. Dansa på vatten, dansa till unika. Dansa med botten, kläm med musiken. Dansa på glädjen, dansa till musiken. Dansa upp, dansa på publiken. Utmanar hela till en afrobans. Så vill vi dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Tycker ni om det så smart, vill det ful? Eller lägger ner att du ska ha så jävla kul. Nu ska dansa. Pausa. Dansa. Pausa. Kan du gå som en in och vi skapar kaos. Utmanar hela till en afrobans. Så vill vi dansa. Pausa.
dansa, dansa, dansa. Hur är jag med slagsmål för den är ful? Men den ligger där på ska så jävla kul. Du ska dansa, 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 dansa. Tack så jättemycket, gott folk. Helt underbara ni har varit här idag. Tack så jättemycket. Det här var Panetos. Och idag, ni vet vad ni ska göra 20.00. SVT. Yes. Klockan 8. Rösta på Panetos. Alla tider shit. Tack för att vi var här. Tack för att ni lyssnade. Och vi är artiga så vi kommer aldrig lämna er utan att säga hej då ordentligt. Jag skulle vilja ni tar upp en hand upp i luften. Yes, gott folk. En hand upp i luften. Och den här gången så säger ni hej, hej, då, hej, hej, då, hej, hej. Vänta. Wait a minute. Utan er. Jag vill höra dem. Okej? Jag vill höra dem. En gång till. Handen upp i luften. Vi är artiga här. Vi hälsar hej och hej då barn. Det är bra. Socialt. En. Hej då. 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 Let's go. Climax while we keep it all our facts again. Yes, we do this for fun and for the people. And we do it for the love and need no people. I dance for us in that rise to go. To give you what you need at any time. We are hated but most in love. And the love that we give to the haters and lovers. Our message is unity. To be proud of yourself and be open to others. We are hated but most in love. And the love that we give to the haters and lovers. Join us and dance tonight. Dance tonight. Dance tonight. Sista gången gott folk. Handen upp i luften. Jag vill komma till dag. Hej, så, hej, så, hej, så, hej, så, let's go! Glöm inte bort idag, 20.00, SVT, alla tider slut. Tack så jättemycket. Tack så mycket.